också bara till er på kanalen som du har på titeln och i thumbnailen. Så kör jag och Sune ett nytt spel eller vad man ska säga inne i Fortnite. Det är så att man kan kasta sån här lerduvor vad det heter, som finns så här OS-gren och grejer. Man kastar upp en disk, en orange liten disk som kallas för en lerduva, och så ska man skjuta med shotgun. Och det finns på Fortnite nu. Det är närheten utav Risk Reels och så vidare. Jag och Sune testar det just nu. Har ni testat det, skriv i kommentaren och skriv om ni tycker det är kul. Jag tycker det är asgott att Fortnite lägger in sådana saker och sådär. Så det är det vi har gjorde i det där. Jag hade även det där skinnet jag snackade om i min förra video. Det fick jag tag från Save the World, vilket är galet nice. Sen så är det en match från en stream jag hade tidigare, en solomatch som jag spelade väldigt, väldigt bra tycker jag, men frågar mig själv. Och i början så filmade jag på mitt tangentbord, det var för att streamen sa att jag ville skulle filma tangentbordet och sådär. Men jag ändrade tillbaka efter typ 2 minuter in i matchen, något sånt där. Men hoppas du tycker den här videon är bra, droppa en like så syns vi i nästa. Ha det bra, hejdå! Ja, här. Va? Jag fick ingen hit på att jag blev skadad. Han lämnar. Nice, det finns ett vapen, jag tar en kista här uppe. Jag tror ingen har varit här inne. Jag drar en biggie. Det ligger en till big shield här ute. Oh nice, ta lite FN där uppe. Ja, du är så låg alltså. Det fanns ingen. Ah, ja, ja, ja. Nej, jag har 9 hopp eller driv. Jag tog fall damage. Vi bockar den. Medkit ligger där. Nice. Jag prickade för han träffade. Spott med den här. Ligger minus också. I kist där också. Ja, jag också minus här. Nice. Woo! Men då... Ta minus du. Nej, just det. Men jag är 50, det är lugnt. Men tar den stora du då? Ja, jag gör fan det. Var över. Jag kan hålla minus. Det blir bra det. Jag kan också hålla egentligen, jag har stinkbombs. Och du? Ja? Där vi ska köra lite tävling sen mot varandra. Ja. Det är innanför zonen! What? Yuki boss! Fan vad fint! Ja, jag hörde. Ja, oh, där du ser, vi springer vid kullen på vägen på husen. Ja, jag ser det. Jag bara ta en AR här, så bockar vi dem. Hej! Skott till höger också. Ja, vänster menar jag. Här till höger. If you look over to the höger. Close! Han bara springer med en massa noobs. Vad gör han? 94 damage. Den är bara knockad alltså. Är det ballonger? Finish honom bara. Kompis då? Vad? Han hade ju bra vapen också. Hade han? Ja, han hade fan... Hej, någon langar rocket. Nej, nej. Ja, jag ser, jag ser. Prickar han? Bra där. Oh, jag prickar fan varje skott, tror jag. Legendary skarr! Ja, oh, haha. Fan, det är lite action här i början. Ja, faktiskt. Lite kul sådär. Han hade inga rockets. Men vi går dit och kollar då, om vi kan köra lite... Jag vet, vad heter det för någonting? Jag vet inte. Jag ska bara droppa mina nades för minis. Ja, yeah. Eller jag har minis, jag kan carry minis. Hur många har du då? 4. Ja, jag har 5. Men ta minis här, mina minis då. Ja, det kan jag. Droppa dem här ute så tar jag upp en hunting. Nej, du kanske tog den. Men? Ja, där låg den. Nej då. Vi ska gå hit bort. Jag är på väg redan nu. Ja, gud ja. Vad skjuter ja, men det var ju lite härlig inledningen då på den här matchen. Jag måste säga, det var lite händelserikt. Jag har launchpad också. Åh, oh, nice. Har du några rockets kanske? För jag har inga. Jag har 8, men jag har rocket launcher själv. Men... Ja, men då så. Men vi lär hitta rockets. Jag har bara 2, resten är i vapnet. Ja, men jag lär hitta en då. Äpplen här, men du är fullt HP. Ja. Just det, jag skulle fan behöva ta minis, jag blev ju träffad. Ja, jag tänkte precis säga det, varför har du inte tagit minis? Jag vet inte. Jo, där är det! Oho! Ja, det är lite utanför kanske. I don't know. Är det här borta? Ja, kolla! Här, poängtavla och allting.
Ja, där. Oj. All right, vem ska börja då? Hur kör man igång den då? Full, det står activate här bara. Är du redo att skjuta då? Ska du stå här borta typ? Eller typ här, här på sidan, här. Här blir bra. Är du beredd? Japp. 3, 2, 1. Hejdå. Är det bara en som kommer? Jag tror det. Ska vi byta nu eller? Ja. Vad svårt. Är du redo? Japp. Nej, det är svårt. Jag vet. Okej, vi kör igen. Japp. Är ni igång? Ja då. Nej, va? Va? Hur var inte det där träff? Ja, det kom inget skott för mig. Va? Det stod inte ut att du sköt. All right. Det kommer nu. Står vi för långt bort kanske? Man kanske ska stå här. Ja, jag skjuter. Ja. Det där är sjukt. Ja, ja. Kommer en ny? Ja. Jadå! Åh, vänta. Nej! Ja, det kommer. Åh, när man träffar. Ja, det där är high score. Ska du köra sen här? Ja, kör. Det är sjukt att jag har missat alltså. Oj! Det kommer igen då. Ja. Oj! Oj! Nu igen, nu! Åh, jag har den! Du har 5. Oh shit! Det var svårt. Ska jag testa att skjuta med skar kanske? Ja, det lär ju vara lättare. Vi testar. Ja, jag kör nu. Oh shit. Åh jävlar, vad svårt! Eller det kanske är lättare med typ SMG. Jag menar, testa det. Jag skjuter. Med SMG nu då, ja. Åh, fint. Hur fan kunde jag missa alla de där? Jag kör igen. Kommer nu. Undrar om det finns på flera ställen. Ja, det lär ju. Let's go. Hey, nej, de skjuter i höger! Tune! Nej! Det där, varför förstör han? Ja, det hade varit kul! Vad gör han? Crazy Ninja Turtle. Men ändra sig, jag kommer inte ha sig hela tiden. Vilken tier? Jag är tier 25. Tier 25. Tjena Levendel, hallå! Och hallå allihopa, jag har inte hett på. Kul att ha er här, kul att ha er här. Kul, säg. Kommer Perion komma ut? Jag vet inte om det kommer komma ut idag, men det kommer komma ut någon gång. Jag tänker. Hur länge dansar ni? Jag har ingen aning hur länge den är faktiskt. Där är en rat dog. Pam. Anting. När är uppdateringen? Den är klockan 10. Klockan 10. Kom igen. Det är ingen bra close range vapen alltså. Jag tror att det var minst en till här i varje fall. Så. Någon här va? Jag hade ingen shotgun. Du blir rädd. Woo! Sjukt. Streamen lagar lite. Testa sänka kvaliteten på streamen då. Uppdateringen är den vi får varje vecka. Helt enkelt. Har du tänkt på en smyg tactical? SMG tactical kanske du menar. Den är borta. Ja, men det vet jag redan. Där, nope.
Vill ni fortfarande se det här eller? Har du musen i vänster hand eller är det speglat? Det är speglat. Det är speglat. Okej, här var han var alltså. Right? Gud, om någon hade byggt där. Nej, det var han inte. Right? En annan shotgun, tack. Även lite shield har varit nice. Tiden hade inte skadat någonting. Vad är det här då? Oh! Då kör vi. Raven King SN, tack så mycket för din sub. Vill ni fortfarande se mina fingrar eller vad fan? Då, trend Axel också, tack så mycket super. Tackar, tackar, tackar. Nej, det är, det är jättetråkigt att ha det där. Så, hej. Men vad fan så. Aj, vad fan, allting kommer i vägen alltså. Så. Noise. All right. Det är minst en rat och till här. Dör jag nu bara för att jag springer och tar äpplen så det är mörkt alltså. Så. Bam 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 bam. Där har vi han. Han fick inte vara med längre. Ah, vad ska man droppa streamen? Ah, ska jag sådär istället. Så kör vi. Så, då får han till där. Nej. All right. Där har vi det. Där har vi det. OLV Brothers, tack så mycket super. Tackar, tackar, tackar. Bam, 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 bam. Noise, vending machine. Inget vi vill ha. Inget vi vill ha. Vad ja. Oh, minus. Det gillar vi. Så där, jag kommer kunna gifta skin, jag har ingen aning, jag fattar inte varför alla vill att, eller så här, undrar varför, om man kan göra det eller inte. Jag fattar inte grejen alltså, fattar inte. I don't get it man. Ta med lite till något annat, ja. Vi kör så här istället. Boom. Boom, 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 boom. Det är en kista där uppe också, nice. Ge oss mer minus nu då. Fler minus åt folket. Nej. Okej, okay, han ska vara så. Okej, okej. Det är 1000 kvar att luta tror jag. 1000 kvar. Streamar du till 12? Jag vet inte hur länge jag kommer streama. Utan vi köttar bara på. Vi får se vad vi kommer kunna hitta på under downtimen. Det är väl det som är huvudsaken. Vad kommer vi göra när vi inte kan spela någon mer? Vår uppdatering är Göteborg, jag bor i Katrineholm. Det är den vanliga veckouppdateringen. Nya challenges och så vidare. Men jag ska challenges. Mycket är det record kill? Det är 14. 14. En för en. 14. Har du testat nya vapnet? Ja, det är helt, det är riktigt nice tycker jag. Jag tycker det vapnet är riktigt nice alltså. En large bara då. Nice. Hör du lite skott också? Nice, nice, nice. Fortnite HD GG, tack så mycket för din sub. Och alla som är nya här, droppa hemskt gärna en sub. Kan man kanske nå 36 500? Har varit galet. Ja, där, Porta Fort, garanterat. Jag huggt upp där.
Han får inte vara med någon mer. Han har suttit den där också alltså. Den hade alla kunnat kalla mig för Mackan. Nu gör jag remake på den pushen jag gjorde på honom. Kommer någon annan göra på mig? Och min bror kör killbrukare 23. Åh, jävlar vad nice. Snyggt ju. Snyggt. Är du bra på fotboll? Nej, det ska jag inte säga. Vill jag inte påstå. Faller jag inte. Ta en fight som en man istället. Sluta sitta i din bas bara sådär. Ta fighten som en man istället. Oh. Sluta. Jag skjut. Mitt liv bara flashar förbi där. Du driver! Ah! Det var nära ögat hörni. Det var nära ögat. Fall damage. Vad händer med hans vapen? Ja, där. Åh, vad låg jag är. Vi går ner i skogen och letar efter svamp och grejer. Ja, men du skojar. Vi går ner och letar efter svamp. Högsta killgame, det är 14. 14. Och så fick jag 13 här om dagen. Så det är ingen direkt Fortnite Pro Master du sitter och kollar på just nu. Okej, får se vart han är då. Du måste ju älska frukt. In i skogen, leta efter svamp, hörrni. Där är vi svamp! Let's go! Let's go! Oh, campfire, har vi det? Nej, jag trodde vi hade det. Oh, ja. Där uppe var det en shot. Åh, oh, vad mycket svamp det är här. Vad nice. Lite flyt får man ändå ha att wailings som är innanför zonerna. Lite flyt. Har du mer svamp? Där har vi mer svamp. Oh, vi har fortfarande zonen. Nice, nice, nice. Uppdatering, det är den, vet du, veckouppdateringen. Med challenges och så vidare. Som vi får varje vecka. Där har vi dropp där borta vid Risky också. Vi kommer få 100 kilo i alla fall. Nice.
Matchmaking är disabled. Ja, just det, där är ju. Det är 9:30, va? Eller att vinna det här gamet, streamen. Vi går mot det där droppet, tycker jag. Absolut. Downtimer, ja, men det är väl med kvart, eller 18 minuter om man ska fett. Vad är specs på din dator? GeForce GTX 970, tror jag. Alltså grafikkortet, sen en i7-processor. Och utöver det så vet jag inget mer. Jag vill uppgradera min. Oh shit, den har vi. Han fick inte vara med någon mer. Så. Har redan det. Ja, vi får köra så här. Då, vi tar 5 minus över en stor kill, va? Ja. Right. Jag vet inte vart folket är någonstans, alltså. Det som är grejen. Oj, jag tycker det är så jävla soft att köra. Trap med volt. Då tack. Ja, men jag kör pumpen hellre faktiskt. Det är alltså Wailing som är innanför, alltså. Right. Där är en till stor kill. Där har vi en. Tack. Hejdå! Fick inte ens ner skit. Aj, det är bara jag och han kvar, va? Eller? Vad fan? Vad hände? Vad happade? Tog han fall damage, eller? Ja, han tog fall damage. Han tog fall damage! Kom igen nu, nu vinner du streamen! Han dog av fall damage. En ammo där nej. Det är tomato som är innanför, alltså.
Mate to town. Det är jag mot den. Kom igen nu, streamen. Vi har på våran jazzmusik. Jag går upp här på berget istället. All right. Kom igen nu! Där har vi allt. Härligt! Nice, 7 kills. Det är en bra solo för mig alltså. Gäng i chatten. Melvin Åström, tack så mycket för subben också. Uppskattar det verkligen. Tack så hemskt mycket.